Hej, vad gör du? Hej du. Jag håller på och ska göra en mässingsgjutning här. Kom in nu. Hur länge har du på med sånt här? Jag har hållit på mig i 35 år. Som är här gjutningen. Vad ska det bli? Vad ska det här bli för något? Ja, det ska bli en sjuarmad ljusstake som ska till missionskyrka i Värnamo. Det är ett mycket gammalt yrke. Det var under bronsåldern redan som våra förfäder började gjuta brons. Men min mästartitel, den tillkom under 1700-talet. Det var från Tyskland som den kom. Där har namnet Gelb, vilket betyder gud. Sen gläder det mig mycket att våra kyrkoarkitekter fortfarande arbetar med den gamla stilen av ljuskronor. En ljusstake, en sjuarmad ljusstake, en gammal modell som ska till en missionskyrka nere i Värnamo. Och här, det första jag gjorde nu, det var en frömjöl som jag hände på, eller siktade på. Och detta är sand, ett fint lager. Och så ska det vara riktigt med sand. Finns det många som gör likadant som nu? Det gör det inte. Det är mycket sällsynt jobb detta. Ja, det var 1906 som min pappa började med det här gelbgjuteriet. Och det är ju många ljuskronor som vi har gjort under de här åren som har gått ut till kyrkor i hela Sverige. Men jag undrar hur det kan bli i fortsättningen med detta yrket. Vad händer om det inte finns några gjuterikurserna? Ja, det vore väldigt tråkigt. Då kan ju inte kyrkorna få några ljuskronor, utan då får de väl använda moderna armatur istället i kyrkorna. Men varför kan inte maskiner göra sådana här kronor istället? Ja, det är liksom allt annat hantverk, så fordras det att man gör det för hand. Hur många är det som jobbar här hos dig? Vi är 5 stycken som arbetar här. Och en som sköter gjuteriet. En som svarvar. En som filar. Och sätter ihop ljuskronorna och ljusstakarna. Och en som polerar dem. Tjänar man mycket pengar på det här? Ja, så mycket tjänar man på det så att man kan leva på det i alla fall. Förresten, hur mycket kostar en sån där? Den kostar 6000 kronor. Oj! Ja, men det är mycket arbete bakom den där ljuskronan. Den är tillverkad i brons. Och den ska ner till en baptistkyrka i Halmstad. Och den är elektriskt monterad med danska kirkekärtlampor. En vacker krona. Skulle du vilja vara något annat än gelbgjutare? Nej, det tror jag inte om jag skulle välja en ny bana, utan det blev nog samma igen. Det är alltid tillfredsställelse med att få arbeta med sina egna händer
och se resultat som man får göra i ett sånt här yrke.